Tjenare och välkomna till dagens tisdagstankar och ett förkylt tisdagstankar idag skulle jag säga. Någonting är det i alla fall, för jag har snorat hela jäkla dagen. Så att det är väl så där. När det gäller tisdagstankar så kan jag inte påstå att jag har så jädra mycket, eller jag har inget kul alls egentligen, eller intressant att komma med. På tv är det mest skit och det är inte mycket att prata om heller. Det är ju såklart som vanligt en jädra massa Ryssland och oljetankers och skuggflotta och det är mest skit tycker jag på tv när det gäller nyhetsfronten i alla fall. Så det är inte mycket att prata om. Det hade varit så jävla skoj tycker jag om man på nyheterna helt plötsligt fick information om att det har varit försök till liksom att plocka den här dåren där borta på andra sidan om man säger så. Nu har det ju i dagarna här nu idag tror jag det var eller igår så kom det ju nyheter att man tror att Ukraina har tagit en officer tror jag det var. En högt uppsatt officer i Ryssland och ukrainsk underrättelsetjänst. Och då tänker man så här, undrar hur mycket man jobbar med att försöka ta Rysslands. Det är säkert så att det finns folk som på ett eller annat vis bara sitter och jobbar med hur fasen de ska få tag på honom. Men det är såklart nästintill omöjligt förmodligen. Det är därför det har tagit så lång tid. Det är väl över 4 år nu som det här kriget har hållit på utan att det händer någonting. Dödar människor i tiotusentals hela tiden. Alltså det är för mig helt obegripligt och det känns precis som att det finns någon jävla acceptans i det. Det är jävligt skumt det där. Så mina tankar har väl mest gått till min husbil som det stod på den här tidningen. Inte Helsingfors har jag inte haft några tankar till, men husbilen. För här är vi mycket nu. Det är ju inte många dagar kvar. Vi har julafton imorgon och sen drar vi efter julafton så att säga. Vi är hemma på juldagen och sen så åker vi. Det ska bli så jäkla roligt så nu har jag varit nere här och plockat in t-shirt och tröjor och mysbyxor och jeansjacka, lite jackor och sådana där grejer. Ja, det är ju massa kläder som ska med. Och man får liksom börja och plocka in det nu och ta lite åt gången. Och sen så har jag agerat elektriker idag så jag har installerat LED-strålkastare på huset på de delarna som är mörka med rörelsesensorer. Så nu går det inte att promenera in där utan att det blir ljust som på dagen. Spikade upp kabeln snyggt och prydligt och kopplade in den och så. Så det blev faktiskt jäkligt bra. Det är jag nöjd med. Det är jag jäkligt nöjd med. Ja men det är mycket sånt. Larmet behövde fixas till lite grann. Det var några grejer som inte fungerade så det har vi fixat. Så nu är larmet okej. Alla kameror är okej. Rörelsesensorer. Allting funkar och det funkar klockrent. Det finns i det här larmet en kamera som söker hela tiden så fort någonting rör sig. Och sen så får man det i mobilen och det larmar omgående. Så det är jag förvånad över. Det är inte i min mobil utan det är Carola som har det. Och det funkar för jäkla bra alltså. Sen som ni förstår så blir det ju mycket prat nu idag om den här resan. Vi har ju inte haft husbilen speciellt länge så vi har inte hunnit göra det vi egentligen skulle gjort. Det viktigaste skulle jag väl säga det var ju att vi fick installerat LPG-gasen eller att jag installerade den. Och det fungerar och det har vi provat. Sen var meningen att vi skulle installera ett larm med där du via mobilen kan se allting vad som händer och hela den här biten. Ja, ni vet, det finns ju ganska sofistikerade larm att sätta in i bilarna idag. Men det har inte funnits tid till att lösa det. Så jag har installerat lite egna grejer i husbilen och det blir bra. Det är inte alls som att köpa ett riktigt larm för 15 000 men det är ändå det är avskräckande kan man säga. Sen är det så att det försäkringsbolaget som vi har, de kräver att man har spårsändare
i husbilen. Alltså du måste inte ha det för att vara försäkrad. Men för att få de villkoren som de ger dig så måste man ha en spårsändare. Och det har jag också installerat. Och jag måste säga hittills så har den varit klockren i mobilen. Jag har läst lite om de här spårsändarna. Att en del är inte nöjda med dem och säger att det funkar inte och sådär då. Nu valde vi att ta den som försäkringsbolaget hade att erbjuda då. Och då är det så att spårsändarna, de måste man betala en årsavgift på. Nu kommer jag inte ihåg exakt, jag tror det är 695 kronor om året tror jag det kostar för att ha detta. Första året här nu så kostade det 1000 kronor och då var det inklusive spårsändare och det här abonnemanget, årsabonnemanget. Det var drygt en 1000-lapp. Så den har jag installerat och nej men det är bra, det är skitsäkert. Det är också en viss säkerhet. Du kan hela tiden se att din husbil står parkerad där den så att säga ska vara. Och du kan få en pling om det skulle vara så att den flyttar på sig så att säga då. Sen så har jag installerat en kamera här uppe. Den har ju jag har alltid haft sån kamera i husbilen och jag tycker det är jäkligt bra. Av flera orsaker. Dels så när vi lämnar hundarna i bilen så kan vi hålla koll på dem. Man kan kolla så allting är lugnt så att inte det är något konstigt. Och sen är det så att det är ju ett slags larm i dem också så att går någon in i husbilen så larmar det. Den är inte känslig mot hundarna men däremot om det kommer in någon här då får vi också en pling i mobilen. Så det är väldigt bra. Så att sånt har vi pillat med nu innan resan här då. Och sen när jag satt och läste den här Min husbil så såg jag Niedersachsen var det ett reportage här. Så blev jag lite nyfiken. Kanske något ställe man ska åka till på vägen ner. Det såg fint ut. Sen så visar de 6 stycken platser i Österrike där man kan åka skidor och så. Och det måste jag ju säga att där är ju mitt intresse för skidåkning är lite större än för Carola. Men Carola är lite nyfiken på det så hon har sagt att hon gärna vill prova att åka lite skidor. Hon har inte åkt skidor så som jag har gjort överhuvudtaget. Det var nog när hon var barn eller tonåring som hon åkte skidor sist tror jag. Jag åkte skidor för ett par år sedan sist så det har inte blivit på ett tag nu men jag är jäkligt sugen på att åka lite skidor. Så vi får se om jag kanske kan locka henne med att åka upp någonstans till en skidort när vi är ute och åker nu. Men vi får se, jag vet inte. Det som hägrar mest det är liksom goda viner, goda ostar, baguetter och bara suga in Frankrike i år. Det är vad vi har tänkt göra. Och jag ser ju på sociala medier nu hur folk jävlar, det går undan och det ska ner till Spanien och that's it liksom. Genom Europa relativt fort, kanske så fort som möjligt och så till Spanien. Men vare sig jag eller Carola är speciellt, vi är inte speciellt intresserade av Spanien och definitivt inte eftersom vi tillbringar över ett halvår faktiskt i Spanien nu sist. Eller inte ett halvår i Spanien men vi var ute i 7 månader, mer än 7 månader förra året. Och vi var 5 månader i Spanien. Så vi är inte alls intresserade av att åka till Spanien nu. Och därför så har vi sagt det att Frankrike som vi dessutom kände, det här är kul, vi gillar Frankrike. Här finns mycket att upptäcka och lära sig och se och sådär då. Så vi tänkte vi ska lägga lite mer tid och nu när vi har en ny husbil och alltihopa också. Så nej, det ska bli jättekul. Vi var på Annecy förra året och det känns som ett ställe som vi skulle kunna tänka oss att åka tillbaka till. Det är en ganska stor stad, Annecy, så det finns säkert mer att upptäcka där än det vi upptäckte. Så lite sugna på det. Provence har vi ingen koll på överhuvudtaget. När man pratar om Provence, det låter så jävla fint och allting. Men ja, vi får se om vi kan hitta någonting som är fint i Provence. Ni kanske är någon där ute. Du kanske har lite information till mig om Provence så jag kan få något trevligt ställe där. Så nu börjar vi närma oss och bli färdiga med husbilen. Carola har varit idag och kollat efter bäddmadrass. Hon vill ha 80 cm bäddmadrasser och lägga där uppe. Hon tycker att madrassen är alldeles för hård så hon ville skaffa lite godare bäddmadrasser. Men på Jysk hade de bara 90 cm bäddmadrasser så det blev ingen. Så vi får se när vi åker härifrån
så ska vi kolla på ett annat Jysk där de eventuellt hade 80 cm, tror jag i alla fall. Ja, så det är lite sådana grejer. Jag har skaffat ny kamerautrustning och det är den kameran jag filmar med idag. Och det är jättespännande. Det är en mycket bättre kamera än den jag hade förut. Plus att min gamla kamera var på väg att lägga av. Den var inte helt frisk så att jag behövde en ny kamera. Och nu har jag köpt en kamera där man kan byta linser på den också. Så att jag har köpt en annan lins till också. 17-70 mm lins, så det ska bli jäkligt skoj. Man kan göra lite mer med en sådan här kamera än den jag hade tidigare. Så det här blir spännande. Eftersom det är jul som stundar om bara timmar så vill jag passa på att önska alla en riktigt god jul och ett gott nytt år. Och det har varit ett fantastiskt år måste jag säga när det gäller deltagande eller vad man ska säga bland er följare. Ni är genuina och ni tittar mycket, det märker jag. Och så här mycket kommentarer som jag har fått det här året har jag nog aldrig fått. Tusentals kommentarer, så det är helt otroligt. Och jag märker det från film till film hur lång tid det tar hela tiden för mig att gå igenom alla kommentarer. Och det är jättekul för det är liksom ett kvitto på att någonting bra är det med det vi gör i alla fall. Och hela tiden försöker jag i alla fall att förbättra någonting och lära sig på det man håller på med så att säga och förfina hela tiden. Det är ni som sparar oss till att hålla på med detta. Så ni ska ha ett jättestort tack och självklart en trevlig god jul och ett gott nytt år. Så syns vi på söndag, julafton på onsdag nu och så syns vi på söndag igen. Och då kommer det ett avsnitt som handlar lite om att importera husbilen då, som vi har gjort då. Så jag ska prata lite om hur vi gjorde när vi importerade denna husbilen. Så missa inte det. Häng gärna med på det. Det kommer på söndag. Ha nu en trevlig jul på er allihopa och ett gott nytt år. Hej då!